Ich höre nur gar. Fuck you, no. Habe noch Krieg. Oh, Lied. Det rör inte på sig. Kan du ta fram bussen? Ligger han inne där sitt. Åh, en toa. Ja, där drar han. Åh, fy. Åh, jag ser det för att stanna av knäck eller snöre ryggen. Han har dratt oss. Åh oh, gud, den har inte rört på sig. Åh nej. Det snur båten. Åh, där drar den. Ja, den här alltså, jag hänger upp nu på att den har stangat. Åh oh, nej. Det tacklar ju så vitt det är andra fisk. Ska du tro om det är kvitt då? Vad du tror. Kan jag ta fram dem då? Ja. Jag trodde jag hade fått den så långt upp nu. Ser du? Den liker den björna. Hoppa det. Nå hadde så mange som er utbrudt, så jeg tror det kan faktisk være noe mindre. Har jeg ikke? 7 minutter. 7 minutter, ja. Jeg kan liksom ikke gjøre noe, jeg må bare la den dra. Ja, det er jo nervepinn nå, altså. Jeg kjenner snøret, det begynner å... Det er ødelagt. Det går fint om det ryker. Der fikk jeg den veldig langt. Nei, du drar den. Ser du den? Nei, faktisk ikke.
Nu. En uppe snart. Nu är han sliten. Åh, han är sliten. Nu är han uppe. Ser du den? Nej. Nu är han uppe.